Tja Niklas. Tjena, ja. God morgon. Ska vi på turné? Ja, vi är på turné. Det är kallt. Och det är för tidigt morgon. Ja. Avgång. Micke och Micke på Kastrup. Hur tidigt är det? För tidigt. Ja. Vi tar en bärsa i bärsa. Jajamän. Bärsa i bärsa. Bärsa i Och nu har vi då hittat andra bärsen. Det var världens minsta glas. Om man jämför med min tumme så ser man så. Kolla vad litet glas. Vad spelar du? Jag spelar köttflöjt, men nu ska du få se någonting. Ser du hon som sitter bakom det här jalusiet där? Kolla. Ser du hennes ben där? Det ser ut som hon har dragit ner brallorna när hon sitter. Det har hon fan om mig. Shit. Det händer grejer i Madrid. Gör det. Here's our great promoter, Roberto. It's birthday today. Happy birthday. Thank you very much. Här står jag med världens snyggaste tröja. Så jävla snygga. Tjusigt. Och världens finaste bas, Sandberg. Sandberg? Roland Sandberg. Ska du nu ha bärs igen? Åh, fan vad gott. Första soundcheck klar, känns gött. Ska vi se hur stället ser ut. Går vi ner för en trappa. Ganska mycket som sticky fingers faktiskt. I Göteborg. Det är väldigt mycket sticky fingers, ja. Fast lite fräckat, för man får spela högt här. Man får röka inomhus. Ja, just. Cool place. This is my spot. Detta är den nya svenskan. Goras. Parche. Camiseta. Väntar du på en Frövde? Vad är en Frövde? Förklara. Det är en öl. En öl? I den storleken kanske? Jämför jag med tummen här igen. Titta, vad stor den är. En dubbel Frövde. Hej. Vi befinner oss för tillfället i Madrid och det är före gig. Och det är faktiskt så här att Real Madrid spelar hemma ikväll mot Olympic Lyonnais. Naturligtvis på plats och bevakar denna händelse och dricker cigaretta och äter bläckfisk. A very nice man offering us free rum. Titta som den funkar nu. Roberto, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Roberto. Happy birthday to you. Yes, guys, it's my birthday. You can have bonafide playing in your birthday. If you want it, you can call to this guy, and they will play in your birthday too. Så här ska det låta. Okej, nu får vi nu Thank you. Thank you very much. Thank you. Tira. Tú tira. Mira, él te la cae. A ver. Thank you. Strange man. Jag är en räka. Time for dinner. Time for dinner. At the Miramar. Ooh. Kolla, de är lika stora som min tumme. De ligger och lever. Ja. Någon svarta är inte död. Han är inte skitsnygg alltså. Gammel farfar. Klamydia på klon då. Det är sånt här de gillar i Kärleholmsstudion. Ganska gött va?
Lite kallt kanske, 15-20 grader. Men det är inte No, es que ese vehículo ha visto. Una cosa es que fuera un hay turismo, que vienen como todo el terreno y vienen como camión. Y tienen limitada a 90. Innan giggen mossiga. Det var jävla instrument. Som leder över till lite god drink och lite macka och lite bärs. Ja, god vänner. Denna kuk kommer nu att ätas av herr Pontus Snibb från hans egen gitarr. Fy fan vad vidrigt. Och han vet, det gör ont i hela mig. Look at this a finer place. It's only rock and roll, but now up with some. And we have Angus, Dylan, Beatles, Jimpan, and all the other good guys. Gud vad gott skruvat med öl. Precis sånt du gillar, va? Världens största paella. Med kräftor stora som nigerianska pungar. Vad säger vi om detta, Fesse? Vi säger att det är helt fantastiskt. Lite kokta leddjur. Förbandet är klara. Pussycrackers och killer pussies. Pussycrackers och killer pussies. You are a little red in the head. I'm a bit red in the head, yes. Vad ska du filma mig nu för? Vilken då? Skålbroder. Skålbroder. Här kommer någon annan låt som är väldigt bra. Det är alltså Shooting Star. Johnny was a schoolboy when he heard his first Beatles song. Är det Free? Love me now. Bad Company. The world's biggest butt plug. What did you just say? Butt plug. Can you say butt plug? Buck a blick. Buck a blick. And what can you say in Swedish, my dear fellow? Buck a blick. Do you say that? No. No, what do but you say? But you know another word. Ah, lavakusa. Vi är alltså i Barsa. På väg att käka lite innan vi ska leva. Roxanne. Rauva hållit. Don't. And again. No. Yes. Come on. Rauva hållit. Kom igen. Rauva hållit. Excellent. Rauva hållit. Rauva hållit. Mycket festbar i Barsa. Ja. Sala Rock Sound. Känns okej? Gött litet ställe det här. Somebody smoking some really bad weed over here, boy. Can you shout for me, Dave? Jag betalar! Nu uppe i drinkficka. Sista giget avklarat. Fete söndag. Cirka 100 pers. Nu håller vi på att backa upp.